Ja, då var jag kommit upp på ett nypa idag. Det var ett blåslit om jag ska säga. Det var djup snö och gåtalking. Jag har haft många glas helt i knäna och faktiskt överlag egentligen tillfrån. Men heldigvis så var det bra upp i skaren, alltså det tyngsta stycket där gick jag på så vidt rätt. Vi ska se oss lite grann runt idag. Och bläser det lite så det är säkert lite yling i det här. Sol sör till Dale. Tack till bort och mitt på. Här är servet till Heilberge. Här väster vi till Riviknotten och Oslasängen i på Hatlein i på helt där ute. Då Nipebu ligger ju rätt vid sidan. Korsdalsängen Ipa, till vänster där. Litt sol på fjällen västöver till Dokka och Vardenova. Stordalen rätt fram. Så ser vi faktiskt lite i Stångfjorden. Där det inte ligger snö borta, där mot Toreheia. Det är rätt över där vi bor, Stångfjorden. Nordväst över till Tore, högst i Fördfjorden och igen i Mark och Vatten här nere. Ett litet klipp. Gud får det blåsa så mycket att det är väl inte så gott att höra det här, men nu är det ett litet intryck. Ha en fin dag. Hej hej.